Hejsan! Tjabba! Filma så, Nelly. Okej då. Hej! Hejsan. Emil. Men du kan inte filma så, Nelly. Det kommer bli jättecringe. Okej då. du måste filma så. Nelly. Men jag vet inte. Jag kan visa mig att filma. Hallå alla YouTube-människor och vänta. Och välkomna tillbaka till en ny video. Idag är vi här på Nellys kanal. Men här, vet, faktiskt Nelly, vilka... här är Nelly. Oj, det är Nellys kanal. Hejsan. Du får introducera vem jag är. Vem är jag? Okej, det här är Emil. Filma inte så, filma rakt. Om ni prenumererar på mig, då borde ni avfölja mig och prenumerera på henne istället. Prenumerera på Nelly också. Fan är mycket men bättre. Håll kameran rakt. Hejsan, men jag kan inte hålla. Okej, så. Perfekt. Ja, så jag heter Master Skullface på min kanal. Så ni kan gå in och prenumerera på mig nu. Men ja. Men vi nej, för cyklaten av oss. Nelly, avbryt mig inte. Okej då. Nu hade vi tänkt göra ett så här, försöka lära oss bakåtvåld. Vilket både jag och Nelly tycker är ganska läskigt. Och vi kollade precis på en how-to, men vi skrattade mest igen oss bara för att han hade så konstigt dialekt. Det var mycket cringe. Men ja, vi ska lära oss bakåtvåld. Det är det den här videon ska gå ut på. Så, vi börjar. Ja, vi kör igång. Vi började så vi kollade. Oh god! Nelly, vi började kolla på en how-to där han sa att man skulle typ så här göra en flickis eller vad det heter, så här bakåt grejs mojs. Så att vi försöker göra flickis, du vet det, när man hoppar bakåt. Oj, jag hade den. Ja. Det är fett kul. Men det är det, kan du det? Nej, det kan jag. Men kör det, kör det. Men då får man köra fem försök. Kör nu. Kom igen. Ja men kom. Ja, jag vet inte. Åh! Åh, fan, det är svårt. Okej, direkt nu. Gud, vad var lite fokus. Nu blev det rätt fokus. Åh, nej! Men du gör ju ändå någonting. Nej, jag gör ingenting. Okej. Ja, jag gör typ ingenting. Men du försöker ju. Både det där bakåt på 360. Jag vet inte riktigt. Det kan ni väl skriva i kommentarerna om du har det. Men okej, detta ska vi försöka sen. Kan vi mälja det här och visa hur man gör. Sen ska jag verkligen försöka. Okej, okay. Bye bye. Så Nelly, försök. Du har den detta försöket. Nelly, nej. Men jag tänker om man står i brygga först. Det där var inte försök. Men kom igen, då kör. Jag vågar liksom inte. Inte jag heller. Åh, oh, den var bra. Åh, oh, shit, hur fokus. Oh. Hur är det? Inte så bra. Nej. Har jag ett försök kvar? Jag kör igen bara. Kom igen Nelly, våga. Kom igen Nelly, bara kör. Jämt. Ska vi sätta på musik till det alltså? Ja, fan det är svårt. Det är lättare att bara göra bakåt tycker jag. Jag bara skruvar den hela tiden. Men du kan ju nästan det. Ja men jag kan bakåtvolt 1,80 redan. Va, kan du bakåtvolt? Nej, 1,80. Det är mycket lättare. Ja ja. Eller det är man framåtvolt fast man gör det åt sidan typ. Andas jag för högt? Nej. Kommentera i kommentarerna. Kommentera i kommentarerna. Kommentera i kommentarerna. Kommentera i kommentarerna. Okej. Okay. Ja, men kom igen, men du vågar detta. Hitta någonting. Pockporn. Pockporn. Jag säger så. Pockade på. Ja. Jag vet. Nej, men de hörde det bättre än mig. Stoppa. Oj, kolla, skärmen har blivit alldeles smutsig. Oj, vänta, jag tror det är den här. Kolla! Hej då.
inget försök. Nej, bara kör Nelly. Bara kör. Nej, men viktigt, man kan ju börja med att det är ligga. Gå så smärta. Och sen liksom... Nelly. Och så kan man komma runt. Nelly. Det är inte alls bra ljus. Har du inga typ såhär ljussättare på telefonen såhär? Jo, det här blixt och ficklampa. Ja. Nej då, det blir jättebra. Okej då. Vi kör. Ja, fast du blir lite gul. Okej, först kör. Gulgjording. Vänta. Det är så svårt. Bara, Emil, du kommer inte landa på nacken och bryta dig. Lovar du? Nej, jag får den. Jag kommer landa på nacken. Alltså jag vet inte om jag är så bra på att filma, vad så rätt. Jag vet inte hur det håller på med. Mm-hmm. Hur känns det? Känns det bra nu? Va? Känns det bra? What the fuck? Jag vet inte, jag kan inte det. Du lät lite man, som kan, så här. Typ Manfred eller Hampus. Jag skrattar precis som Mattes mus. Va? Vem är det? Nej. Nej. Alltså jag håller alltid en så här snitt. Men gör inte det. Nej, jag vet. Man kan göra så här. Det är en start till framgång på YouTube att hålla den rakt. Ja. Woho! Visst är det? Så där någonting. Vänta, hur gjorde du? Så här landar på ryggen och så. Ja, det är. Oh. Ja, det ska jag prova. Här. Okej, man märker när man börjar prova. Ja, ett. Han kan se alla flugorna så ligger omkring. Nej! Flugor. Okej. Kom igen. Och så måste man bara hålla i det och så. Är det inte flugorna? Det är från den här pinnen. Tack ska du ha. Men Nelly. Du måste landa precis på ryggen. Nej, bara landa på ryggen. Jag är feg. Jag är lite feg. Men gör kärn, eller? Ja, kom igen. Ja, där har du den. Åh, nej. Det där var helt fel. Hoppa, lilla loppa. Men det... Hallå, vi kanske ska träna på bakåtkilometer först. Jag kan inte. Perfekt. Applåder. Nej, jag kan inte bara. Jag brukar kunna kolla. Eller vad håller du på med? Nelly. Ja? Vad tyckte du om den här challengen? Vad svår. Okej, vi ska köra en annan challenge nu. Vi ska stoppa händer så länge som möjligt. Jävlar. Vad gör du med ditt liv? Tyggar till gummi. Är det Nellys mun? Okej, vi börjar montaget med stå på händer istället. Okej då, kör. Nelly, kör igen. Kameran var. Rundat. What? Det här är rundat. Kör igen. Ja typ, fast du ska bara släppa händerna. Vänta, nu ska jag göra det. Ja, kom igen. What? Så brukar jag alltid göra. Emil, vad gör du? Ja, jag vet inte. Bertie, vad gör du, Bertie? Nej, vänta, jag kör. Se framåt valt. Det är valt. Jag tror bara stoppa händer. Jag har tippat över en gång när jag gjorde det på gräset här utanför. Emil, jag tänkte säga att du lyser, men inte så konstigt. Jag glänser. Stjärnglans. Ah, vill jag bara... Filip. Jag filmar så här i slutet. Ah, shit. Min tröja åker upp. Ni får inte se mina maskar. Det var minus. Jag suger på sånt här. Nej, du är skitbra på det. Jag bara, du är skitbra på det. Ah, vad kallt. Det är rätt kallt. Detta goes wrong. Ska vi gå in istället? Ja.
Hejdå. Hejdå. Ta mig. Hejdå! Kommentera om han ska klippa sig. Jag vill inte se dig. Vill du se mig? Jag ska... Hej. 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 Hej! Ja, vi ska säga hej då för vi pallar inte vara här ute för det är nej, kallt. Nej, det är jättekallt. Förr kan jag ha vi sängen på Insta. Kolla, vad fint. Ja. Okej, det var inte kittligt. Nej. Slå mig inte, man får inte slå killar. Bra regel. Jag dodgade den. Ja, men vi säger hej då för vi pannar inte stanna ute längre. Hej då. Okej, hej då. Skriv alltså... i kommentarerna vad ni tyckte om den här videon och säg om Emil ska vara med. Jag bara... Han heter Master Skullface. På min YouTube-kanal. Så är rätt, ja då. Ja. Han är jätteduktig. Han håller på med kickbike och lite skateboard. Cringe, lite. Nelly. Skating och... Ni vet sådana där coola grejer. Ja, hej då!